kurva. Och där går starten. Ja. Han gjorde ingen bra start, men han kommer iväg bra ändå. Emil Frömm, Emil. Han har Simon bakom sig. Och efter det så har vi 34-an Marcus Gustafsson i den blåa BMW. Ska vi se om Emil kan hålla tungan i rätt mun då bara och klara om och köra in en sjua här. Han behöver nog det för att han hade, ja i och för sig, han har en femma och en sjua. Han borde ju gå till någon final. Jag antar att vi kör dem med runner här. Den får Marcus kriga om tredjeplatsen för närvarande. Ja, tredjeplatsen måste det ju bli. Tredje och fjärdeplats. Och så försöker vi oss på en yttersväng där. Och hur går det? Nej, det är fjärdeplatsen de bråkar om. Ja, tredje. Ut på sista varvet. Emil Wanker före Simon Norman. Vi har fortfarande Marcus Gustafsson före Marcus Karlsson och så ligger den här vatten i den. Så missade Simon lite grann så det blir täppel och så missar Emil lite grann. Ta inte i för mycket min vän för då kanske vi blir stående. Vi såg hur det gick i förra hitet, det avgjordes där borta just nu. Där ni är. Och så tittar jag och så kommer bilarna fram bakom fönstret här och då har vi fortfarande Emil i ledningen före Simon. Vi har Marcus och så har vi John. Och det är den ordningen vi får i mål. Bakker före Norman. Och så får vi 34, just Marcus.